berätta, hur har resan varit hem? Ja, det har varit bra faktiskt. Det har varit mycket glädje, mycket sång. Få minuter sömn, men det är som det ska vara. Ja, underbar resa hem måste jag säga. Det är många känslor som man har suttit och njutit av. Du offrar dig, du går upp klockan 5 på morgonen. Och... ja, det är väl också en självklarhet nästan i alla fall. Jag var lite trött när han ringde och sa, nu cyklar jag hit. Det är minusgrader. Så då fick man ju gå upp och... ja, det är fantastiskt roligt är det. Men det här har man velat tillbaka till sen sist de trillade ur. Så det, ja, det, fan, det är roligt. Ni har festat hela natten då eller? Jag har sovit några timmar innan här. Och rösten har du i bad? Den är som den är.